Tryck! Hallå då, jag ska vi göra... Vad ska jag göra? Jag chips. Det är chips. Och vi sparar skalet på. Varför? Annars blir det inte lunchchips. Ja. Jävlar vad tjocka de blir, Isabel. Det gör det inte. Hur många potatisar ska vi göra då? 4. Vi gör då i stekpanna då. För annars tar det så jävla lång tid. Och fan, ska man orka vänta på det? Nej. Jag har då förberett den här stekpannan här. Med olja och lite diverse. Det är bättre om man lägger den så här då. Så kan man... Ser ni? Nej. Kolla! Perfekt! Aj! Jag sköt nej. Nej. Har du ingen rivjärn? Ja, där kommer det inte någon jävla rivjärn. Så liksom... Kolla nu, så här man gör riktigt. Det här går ju inte att göra en jävla potatischips av. Då blir det som Eurohoppen, Cervanten. Nej, jag får ta den riktiga. Jag kommer inte bli god. Jo då. Ska jag börja lägga i? Ja. Lägga i lite så här smått då. Jag fräser inte för. Så det är inte varmt. Man måste se till att inte lägga dem på varandra. Så då friteras de ihop. Det räcker väl så länge, eller hur? Va? Eller? Ska du salta nu eller? Flingsalt, det där är gott, det där är gott. Nej, det här är inte flingsalt. Alltså shit. Vad hoppar? Jag och Isabella har valt att ta vitlökssmak från Arabia. Så man får lite sour cream onion, känns fan alltid. Nu har ju då inte jag någon riktig chipsmeter som man ska ha. Då får man ta en sån här filter och fördela dem lite på den så de liksom får rum att växa. Gud, det doftar. Ja. Alltså... Så får man röra runt lite så här. Sen kan vi göra lite paprikachips också. Ja. Det går med sådär. Nu när man låter den fritera så man fortsätta här med nästa potatis så länge. Det här blir såna här grova chips då. Som byggnadsarbetare gillar. Ja, nu kommer jag skära fingrarna. Perfekta ju. Oh ja. Nu kanske dags att vända på dem, eller hur? Så har man den här då. Sen fick man bara upp dem och vända på dem så här. Ja men kolla vilka fina färger du.
Ja, men jag tycker inte de har riktigt mycket, inte tillräckligt rätt med färgen alltså. Va? Nej. Men. Vad fan! Det stinker äckligt på det här. Ja. Vill inte längre. Ja, jobbigt. Ja, jag förstår det. Aj! Kom inte den här på dagen. Nu börjar de se riktigt fräsiga ut. Alltså. Ja, Fy fan, säger jag bara. Lite grova kanske. Eller vad säger Isabel? Men jag gillar hur, vad heter det, the onions flavor har liksom bitit sig in på de här smakerna. Kan man pausa där så kan de ju se sen när allting är färdigt istället. Kan man pausa? Jag vet inte, vad pausar man? Jag tror man kan stänga av, det är 3 minuter kvar. Oj då. Stäng av då.